Tjena, det är Hampus här från Saxgården på Gaming och välkomna till Rollercoaster Tycoon 3 på svenska. Och ja, det var länge sedan säger ni. Jag fick förfrågan att spela detta spelet utav några personer. Så jag tänkte, varför inte? Jag har redan det här spelet med, så det är ju jättebra. Slipper köpa och hålla på. Jag installerade detta nyss nu. Så vi får se hur mycket jag kommer ihåg. Det var skitlänge sedan jag körde det här. Och jag har både Soaked och Wild installerat nu. Men jag ska nog ta och köra Soaked. Jag tycker det är roligast faktiskt. Okej, nu ska vi en ny karriär som får heta... Sax... Oj, shit, nu händer det ingenting där. Så, Sax... karriär... Bara... Karriär, kanske inte. Så, nu så. Då kör vi på det. Oj, inte en till ska vi inte köra. Så, nu kör vi. Nej, men... Vad gör jag? Så, nu så. Kapten Svartskäggs. Vad är det här? Ja, just det. Just det. Så här funkar det alltså. För det som är nya till Rollercoaster. Man får alltså äntra olika nöjesparker och driva dem ett tag. Och jag kan börja med tre här nu. Så jag tror jag börjar med den här. Se vad det står här. Kapten Svartskäggs. Oj, landkrabba. Plundra din fantasi och använd legenden om piraten Janne Svartskägg för dina skumma syften. Om du lyckas kommer du att finna skattkista full med rikedomar. Om du misslyckas får du gå på plankan. Arr. Jättebra du. Vi kör på det. Det blir jättebra. Är du säker på att du vill starta? Ah, jag vet inte alltså, men vi kör på det. Det blir nog bra. Okej, laddar. Ladda resurser. Brukar stå laddar resurser, men ja. Före aktivering. En laddningsprocess som heter före aktivering. Det är bra. Aktivera objekt. Ja, inte aktivera objekt då. Skitsamma, det blir bra. Det verkar vara färdigt nu så. Hej, initiera park. Okej. Då så. Nu ska vi se här. Scenariomål. Okej, det här är alltså olika uppdrag då antar jag. Lärling. Besökare i parken 300. Upprätthållet i minst 2 månader. Det ska vi nog kunna klara så här. Besökare i rent poolkomplex 20. Villkoret kan infrias när som helst. Poolkomplex, det måste ju vara poolanläggning då antar jag. Det verkar inte finnas någon här. Då ska nog jag bygga mitt eget. Okej. Okay. Jag tror nog det är ganska bra om jag hittar ingången till parken först. Det är en ganska bra sak att utgå ifrån. Var ligger den då? Inte här eller? Oj shit. Hallå. Nej, okej, inte här. Här kan... Vänta, här. Jo, vänta. Här ligger det. Okej, vad står på skylten här? Kapten Svartskäggs. Tyvärr ska stå. Ja. Här ligger information. Jag kommer ihåg lite från det här faktiskt. Sålda varor. Besök här. Okej, här säljer man alltså. Paraply, barnparaply och karta. Barnparaply ska nog vara lite billigare tror jag. 1,90, det blir bra. Det blir bra du. Och för det som är nya. När det är en grön flagga, då är det öppet. När det är en röd flagga, då är det inte öppet. Jag vet inte varför jag skulle säga det nyss, men ja. Se vad det fanns med här. En bankomat. Den är öppen som tur var. Den köper man ingenting i. Den tar man pengar av. Här ligger toaletten med och de är öppna. Det är ju väldigt bra om de är öppna. För det kan behövas i en sån här park. Vad är det här för något? Barklädesbutik 2. Finns det en till alltså? Okej. Okay. Ja, vi skiter i alla såna här grejer nu. Vad är det här? Oh, men här ligger ju en barodalbana nu, som är coolt. Vänta, jag tror man kan... Kan man inte... Jo, vänta nu. Ska jag kolla här. Haha, rollercoaster cam. Det här är så kul. Man kan se allt som händer. Okej, det kanske inte var så kul i alla fall, men... Ja, okej. Okay. Ja, men det här känns bra. Då ska vi se. Vad är det här för något? Här är någon slags... det var en person som hette så. Vänta här. Snurran 1. Finns det fler snurrar? Jag tror inte det.
Men de döps till Snödan 1 i alla fall, om det är den första. Nej, jag gillar inte att den heter så, vi döper inte bara Snödan, tror jag. Så, perfekt. Okej, jag vill gärna se hur den ser ut när den åker. Jag tror man kan spola upp. Ja, okej nu. Aha, det är bara en sån där, okej. Ja, det kunde jag listat ut. Ja, jag kan gå igenom lite grejer här för er som är nya. Okej, det här är alltså en tidsspolningsapparatur. Här kan man alltså spola framåt, fortsätta i vanligt tempo och pausa. Det här är alltså scenariemål tydligen. Det här är mina pengar. Det här är hur många besökare. Ja, det är besökare. Just det. Det här är ju omtyckt parken är, tror jag. Och desto högre mätaren är, desto bättre det är. Detta är alltså en... Vad kallas det? Nyheter typ, tror jag. Notiser och sådär. Detta är alltså vädret och detta är lite tid och så här. Jag tror inte det var så mycket mer man behöver kolla där. Det var nog bara för massa andra grejer, så det behöver vi inte ta nu. Okej, nu blir det natt här. Shit, vad mörkt det är. Skulle behöva sätta ut lite gatulyktor så här. Det fanns ju inte så mycket av här. Har vi det då? Här va? Tror det finns här. Jo, men det gör du. Vänta nu. Ja, det gör du. Okej, här är alla lampor vi har då. Då ska vi ha någon slags ormlampa då. Det är ju lite mest karibiskt, känner jag. Men det kan ju inte bli dag nu, vänta. Ah. Nej, det blir bara ljusare för att jag är här inne. Mixmaster Display. Mixmaster Display ska just till att börja. Vad är det för något? Vänta nu, det måste vara fyrverkerier. Ah! Coolt, vänta nu. Ah, det är fyrverkerier. Hade vi såna? Det visste inte jag. Nej, det här var inte teamet. Nej, de var inte ens snygga. Ah, nej! Det ska ju vara kanoner ju. Det är så himla coolt. Ja, men gud, så himla coolt. Ja, ah, det var lite coolt faktiskt. Ja, ah, nu ska vi lägga till lampor först och främst, tror jag. Vad var vi? Här var vi. Jag stör mig på att det blir så ljus om man ska lägga till lampor. Jag behöver inte ha så mycket ljus, liksom. Okej, det blir bra. Jag sätter ut lite några så här. Det behöver inte vara så många, tror jag. Här är det inte ens någonting. Här kan det behövas lite lampor. Här. Lykter heter det för sig, men ja, skitsamma. Det är samma sak, säger vi. Okej, där. Där. Jag tror inte det behövs några fler nu. Här uppe kan... Oh, här uppe kan det behövas några, för det här var lite mörkt faktiskt. Sådär. Sådär. Och just det, det kunde jag sagt från början. För det som inte spelat det här eller vet vad det är. Man ska alltså driva en park. Så, det var det. Det var det jag ville säga. Okej. Här, vid toaletten är det bra om det finns lampor om man går och skiter mitt i natten. Vilket jag gör ganska ofta, så jag tycker det skulle vara väldigt praktiskt. Så här uppe med alltså. En där kanske. En här. Så, nu ska vi se på resultatet. Kolla här nu. Åh. Kolla här. Ja, det är snyggt. Okej, okay. Jag ska nog göra... Får se nu här. Besökare i rent poolkomplex. Okej. Okay. Jag ska göra en pool alltså. Här är bara att ställa en pool faktiskt. Så ser jag om man kommer ihåg vad jag gör. Här borde det vara. Okej, här. Då så. Då borde man kunna sätta ut här, tror jag. Ja, det är olika typer av... Vad är det här? Nya traktorn. Razzia. Var finns den då? Kan man gå in här kanske? Kolla lite. Razzia, det är razzia den. Ska vi testa att sätta ut en razzia kanske? Se hur den beter sig. Sätta den här. Jag bara kör på här utan att förklara någonting. Förlåt om det är störande, men... Ja. Ni får läsa om spelet eller någonting om ni inte vet hur det går till. Jag bara kör på. Okej. Jag måste göra en gång till den här. För annars kommer det inte vara någon som vill åka den här. Då finns det två typer av gångar. Och den första det är normal gång. Och den är den som man går på här.
Och den andra, det är kögång som folk är beredda att stå i kö i. Det är ganska bra om man har en sån här attraktion faktiskt. Jag tror att jag ska flytta den här faktiskt, om det går. Tror jag. Eller? Går inte det? Det måste ju gå. Men skämtar du eller? Kan man inte flytta på... Ah, ja. Eller? Ja, ah, det gick ändå. Jag trodde inte det gick att göra så här. Men det gjorde det. Okej, okay, jag brukar göra sådana här snirkel i snorklar. Jag tycker det ser bäst ut. kan sån här med så. Typ så. Då har vi en liten kögång. Jag ser man kan... Ja, ah, man kan ändra det här med. Oj, nej. Vad hände? Ja, ah, vänta. Det skulle jag nog ändrat innan faktiskt. Ta bort dem här igen. Ta bort det, de här. Vad har de andra för kögångar? De har ju såna här, vänta. Planker, finns det sånt? Här ju. Ah, så himla coolt. Hehe. Det är lite karibisk känsla här nu. Jag kan stänga den här. Okej. Okay. Och så en utgång med, det är bra att ha. Då kan vi bara ta en vanlig gång här, tror jag. Så. Perfekt. Då blev hela den här den färgen med. Det är snyggt. Okej, okay, då ska vi se. Då ska vi öppna den här på något sätt, tror jag. Så man bara... Så. Ska man ändra hur mycket det kostar här med. Ja, det blir lagom. Får se nu vad det finns för inställningar. Kapacitet, 24 besökare per attraktion. Här kan man ändra färger med ju. Det är ju skitkul. Kan man ha lite karibiska färger kanske. Tror du tycker det här är lite karibiskt, vänta. Så, nu var det lite... Nej, det var inte alls karibiskt. Nu var det lite mer karibiskt. Det ska nog vara mer brunt, tror jag. Nu var det lite mer karibiskt. Nu var det karibiskt. Åh, bara svimmar av karibiskhet. Okej, okay. Perfekt. testresultat. Aha, okej, okay, det var test. Spänningsgrad mellan intensitetsgrad... Oj, shit, han bara sprang in. Han är sugen på att åka, alltså. Kolla igen här. Jag ska nog ta följa han nu bara för att kolla vad han gör. Det är asmånga som vill åka ju. Som är kul. Så man kan ändra. Ja, han kan ju komma och besikta den här var 20 minuter. Så tror jag det. Det här är alltså ofta mekaniken går och besikta den här. För ibland så går den sönder. Och då är det bra om den redan är besiktad. För då går den inte sönder. Så det blir bra. Just det, jag måste följa han ju. Så man kan göra det så här typ. Finns det ingen cam eller någonting? Finns det inte det? Jag tror det fanns en cam. Jag kan nog camma den här faktiskt. Vänta. Så här. Nu ska vi se. Var är han? Där är han ju. Måste byta så vi ser han. Nej, fel. Ah, ja, det gör inget. Jag kan köra så här. Okej, okay, vi kör. Den här hade väl att åka i verkligheten. Som är kul. Ah, ja, där har vi inte tid med. Men vi kör på den. Det blir bra. En till ny attraktion. Nej, vi skiter det nu. Nu gör vi poolen. Den vill inte stängas automatiskt bra som det skulle. Okej, okay, en pool ska vi göra nu. Då ska vi se. Men nu har vi 300 besökare. Var inte det målet? 300. Upprätthållet i minst 2 månader. Aha, ja, då måste vi vänta. Ja, men det är inte så farligt. Okej. Okay. Vi ska nog spola här. Då går tiden lite fortare med. Okej. Okay. Då ska vi se. Pool. Här. Då kan man nog bara sätta den här, tror jag. Så där blir bra. Så här. Det är mycket kostar på det här rådet så gång. Jaha, men det var inte så dyrt. Snurran har åkt pålitlighet. Det börjar kanske splitteras oftare. Jaha. Snurran, vilken är det? Ah, nu sprängs det här. Ah, det är för verkarierna. Vad är det här? Ny uppfinning. Pyramidhörn. Förstört. What? Fattar jag ingenting. Jaha, ah, det var bara byggnadsgrej. Det kommer vi till sen. Det är lite mer avancerade grejer i det här spelet. Är det snurran? Har den gått sönder alltså? Ah, låg pålitlighet. Ja. Ah. Inspekteras oftare. Då kör vi så då. Jag ska nog ta anställa fler mekaniker. För de går verkligen åt det där spelet. Så vi
Jag tror jag gör det. Jag tror man gör det här. Där. Så. Okej. Nu är det nog bara och... anställd mekaniker. Där. Så. Kan man sätta ut han här. Där. Och så kan man nog ändra färg på han här tror jag. Jo. Orange är snyggt. Bigger Bob färg liksom. Fast gult är mer Bigger Bob. Så vi kör på gult. Nej, blått är Bigger Bob ju. Man var ju blå från början. Då kör vi på det. Okej, vad ska han heta då? Han får heta Gunnel. Jag vet att Gunnel inte är ett namn för män. Men han heter Gunnel. Gunnel. Klasen. Nej, vad hemskt då. Namn i en man. Gunnel. Klasen. Men ja, det blir nog bra. Okej, min pool här. Vad fin den var. Jag tror jag får adda lite kanter och så på den som man kan gå på. Här. Aha! Okej, nu kör vi. Så här tror jag någonting. Det blir bra. Shit, vad fult det blev där nu. Här? Vad hände här? Jag undrar, man kan... Jag måste kunna jämna ut det sen, tror jag. Kolla det här. Vad finns det då? Utjämningsverktyg. Där. Här kan nog... Tror jag. Jämna ut här. Jag tror man ska ta den faktiskt. Om man ska ha runt. Ah så, nu. Mycket bättre. Okej. Det blir bra. Vattenfall. Det är fake. Ah, ja, det gör vi inte nu. Okej, okay, poolen nu. Okej. Okay. Här kan man lägga till olika ingångar. Tror jag. Lättvalen alltså. Så. Inspektion. Det tar 20 minuter här. Vad är det här? Rengöringsmedel. Såpa mild. Megarent. Mellanskarpt. Toxic skrubb. Ultraskarpt. Urskarpt menar jag. Lätt att vi tar toxic skrubb. Så kan man välja hur mycket det ska kosta. Ja, ah, det blir bra med. Vi kör 70. 70, vad det nu är, center och det. Jag tror inte det var med en som man behöver göra här. Testa att öppna nu, så vad som händer. Måste ju bara få folk att komma hit med, men det kommer nog sin någon tid. Vi kan spola framåt här igen. Okej, okay. Då kan man lägga till en massa små grejer här. Typ lampor hade varit bra att ha i poolen, det kan vi testa faktiskt. Typ, här, inte de är nog, tror jag. Undervattensljus, det är bra att ha. Okej, vi tar så sätter de här nu. Och vi sätter en där. En där. En där. Det blev lite konstigt här. Det blev lite ojämnt. Vi gör så här, vi sätter en till. En till sån här. Så. Och så gör vi bara de här lite större. Då får vi nog ta och fixa terrängen där igen, men... Det blir bra. What? Varför händer inget? Det händer ju inget. Nu? Okej. Okay. Ah, ja. Där. Perfekt. Då så. Ser vi likadant på denna sida här. Sådär. Nu så. Och så gör vi på kanten här med. Ah, kolla på den här poolen, bara så snygg den blev. Okej, den kanske inte blev så snygg. Men ändå. Vad är det? Det är vanliga lampor, eller? Jag tror det är det. Jag har sett dem på sidan här, typ. Typ här. Ja, ah, det var vanliga lampor. Gött. Det är bra att ha. Så man inte halkar på natten. Den ska vi för sig ha här. Nej, vad händer nu? Tar jag bort hela den i kanten, du? Det var inte meningen. Där kan vi sätta den. Där. Där. Nu är stället upplyst. Så, nu kan vi spola fram igen. Nu kommer det massa som vill bada här. Kolla här. Nu kommer de bara... Åh, de bara strömmar in. Alla vill bada. Skämtar du? Alla vill bada. Shit, vad störande det här för verkerierna är. Kolla. Vad coolt.
Alla badar. Vi kanske borde göra lite stegar och sådär så man kan gå upp och ner i vattnet. Akta på det. Sätta ner stegarna. Får inte plats med stegen eller vad hände? Ja, det var för att det var en lampa där. Ja, men där kan vi sätta en steg. Och där. Vi sätter 4 stegar här. På alla sidor. Och shit, vad många det är! Vad står där? Här. Ah, ja, nu har jag uppnått det här ju. Som det är gött. Nu måste jag bara hålla den här parken i 2 månader. Tror jag. För att uppnå den här med. Sen kan jag gå vidare på entreprenör. Men den är låst. Ah, ja, vi spolar framåt igen. Luftbana har gjort en nödstopp. Va? Nej! Vad händer? Luftbana, vilken är det? Har båda 2 gjort nödstopp? Vad händer? Vilka är det? Är det den eller? Nej, det är inte den. Den har gjort en nödstopp. Så man kan bara skicka mekaniker dit. Ja, så. Vi kan nog ändra besiktningstiden så att den är lite mer ofta den med. Så någonting. Och vad är den med som har gjort nödstopp eller? Ja, det var det. Okej, vi skickar en dit med. Och den ska besiktas också var 20:e minut. Så, perfekt. Perfekt! Och den här verkar gå bra. Kön flyter på här. Som en härlig folkmassa. Oh, ja, det blir fint. Det blir jättefint. Och shit, det är så myror här. Okej, okay, ja, jag måste avsluta delen här. Men tack för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar. Så syns vi i del 2 i Let's Play Rollercoaster Tycoon 3. Så, hej då! Åh, innan ni går så kanske ni såg vad som hände här. Jag skulle precis stänga av inspelningen men så kom det här upp. Bra gjort, du har klart av lärningsnivån. Det är jättebra, så hann vi med innan det var slut. Nu är det dags att ta sig an entreprenörsuppdragen. Gött. Du har fått ta emot en liten summa pengar med. Ah, jätteschysst. Okej, då är vi på det här i nästa del då. Så, tack för att ni har tittat. Så, hej då!